good kväll, min klocka är inte stor klocka där det kan vara zooma. Ja, god kväll. Vi är på Arlanda Airport och vi ska till Sri Lanka som jag inte har sagt till er förut. Du, jag vloggar! Och vi ska... Hej hej! Ja, vi ska till Sri Lanka. Vårt flyg åker 20:11. Och klockan är just nu 7:20. We are just waiting for... Vi ska flyga flygplan. Mamma, vill ni prata? Vi ska flyga flygplan dit. Hur många? Jag vet. Två. Japp. Två flygplan. Vi ska mellanlanda i Qatar. Det har de fattat nu, tror jag. Okej? Nu sitter vi i någon sort... Nu sitter vi... Taste of Scandinavia. Och väntar på vårt flyg. Alltså, vad hände med hans hair? I don't know. Vi äter nötter, bananer och muffins. Och dricker Fanta och dricker vatten. Och vaniljmuffin. Ja, vaniljmuffin. Och bla, problem. Det var inte muffins. Muffins. Muffins är ju fler muffins. Muffin är på engelska muffins. Muffin. Nej, muffin. Jag har en muffin i min hand. Ordet har blivit konstigt. Ja. Jag har en kamera i min hand. Det är inte alldeles bra klart. Vi sitter här nu för att det finns vad vi kallar det här. Dagens generation. But what to do? We need our phones to listen to music in the plane so we don't die of boredom. Där har vi ett flygplan. En gul flygplan. Gud vad mörkt det blev. Oj. Åh gud, vad röd jag ser. Jag till lördag, ingen på källare. Ja. Vi sitter på flyget, den och säger hej. Den och... Så flyget är jättebra, jag orkar inte fixa mitt ansikte. Flyget är jättebra, det är typ fett lyxigt. Obviously för det är Qatar Airways. Vi sitter här. Man kan titta där! Ja, man kan titta där. Och man kan titta här, man kan titta överallt. Man kan spela där! Ja, men det är jättefint, det är jättelyxigt. Oh well, we're happy. Så nu har vi landat i Qatar, Doha. Och vi är på väg till vår gate. Som vi senare ska till Colombo. Vad sa? Och vi får åka sån här på grund av min mormor, hon har rullstol. So yeah. This is so fun because everyone is like looking at us. And I'm just holding a camera in front of me, talking. We should also talk. Oh. Talk. Gott. Vad gör vi? Vi sitter i en... Sån här bil. Jag vet inte vad man kallar det för, men... Yeah. Going to our gate. Så vi är framme i Sri Lanka och det är fett varmt. Fett varmt. Ja, man har bloggat. Yeah, so we just lägger alla våra saker i packning. Och sen åker vi dit vi ska bo. And I am sweating igen. Ja. Men alltså, det är varmare än Indien kan jag säga. Ja.